Oh no. Ursäkta om så. Men det stod så där, sen blir det så här svart igen. Ja, det är lite snabbt. Annat blir det någonting. Du börjar kajsa halvtid. Mm. Det var det jag tyckte. Jag borde väl se det för länge. Bra Jesper! Amen. Det blir en lustig inspelning. Nej, det var det jag trodde. Det räcker som en rekord. Du har spelat in ofta, eller hur? Du brukar spela in matcher. Har du spelat in matcher? Kan du komma upp en stund? För det står inte att den är recordad. Eller det står att den är recordad, men den är recordad inte. Kom då. Behöver du hjälp, eller? Thank you.
Jeppe, har du? Thank you.
15-8. Shoutout till Max the cameraman. Vet inte om jag stänger av kameran. Eller någonting. Be right back. Be right back after this timeout news. Bye. Nils the G. Some lunch bullshit. Number 18. Yeah.
Sekunder in, Jack satte en trea nyss. Ställningen är 26-13. Sponsored by Pick Up. Jag är ju sämsta filmen som finns i världen.
Niklas, ha kul med att redigera det här. Jag skulle säga att du skulle lägga upp den, men hoppas du lyssnar på det här. Och om det är någon som lyssnar på det här, jag är ledsen. Jag behöver inte filma. Och styrd av Erik. Passa Georg. Georg tappar. Och slutet till Eskil. Eskil fires. Ja. Och Georg hits den. Alliot. Eskil åker stil. Skuralag, foul, Eskilstuna 2 foul, 5 minuter och 50 sekunder kvar av andra perioden. 16 minuter.
Jag missar den. Eskilstuna tar in den. Geo försöker spela. Står på gris. Oh, step back 3. Det är hans fjärde 3 den här matchen. Nummer 6. Blöp bollen här. Oliver. Passar ut till Lukas. Då slutar Eskil. Eskil fires. Av Eskilstuna, nummer 6. Går för... Eskil pressar hårt snabbt. Tar upp här Halvton. Lite straffkast. Lägger upp den. Mittenstil. Snitt tillbaka. Victor ligger i. Eskilstuna börjar sätta upp snabbt här. De pushar snabbt här, Eskilstuna. Uppe vid 3, nummer 8. Och sedan nummer 6. Nummer 6 fintar. Han skjuter med 3 igen. Den här gången missar de. Det fick nummer 10 i Eskilstuna. Jag kommenterar för att jag inte har roligt. Det här är tack till dig, Niklas. Green på sig. Han passar. Victor fintar, går in i mitten, skjuter. Missar. Jeppe tar returen. Jeppe lägger upp den. Han missar. Eskilstuna Peter. Mitten. Victor slidar. Kommer ut. Jag glömmer bort det här med kameran. Foul på nummer 6. Puttar bort Lukas på samtidigt. Jag skippar in bollen. Passar till Georg. Georg fintar, passar Jesper. Screenar. Jag skippar få bollen ut i hörnet. Han får den i. Tar den inte, använder andra hållet. Lukas tar i turen under alla. Axel skjuter. Trea, nej, miss. Eskilstuna tar i turen, pressar upp här. Som vaktar av. Står i trea. Nummer 5 tar en trea. Missar. Georg tar rebound. Har ett pass. Och tar Eskil. Eskil till blöver till högersidan. Passar ut till Axel. Passar till Georg. Passar till Lukas. Lukas går in och han skjuter. Floater. Han går in igen. Nej, blir foulad. Georg byter mot Eskil. Och de är Georg byter mot Erik. Lukas på bollen. Passar lite Axel. Axel fires for 3. Han missar precis. Nummer 10 är Eskilstuna och tar i turen. Nummer 6 tar upp bollen. Passar långt ner till nummer 8. 6 på tillbaka bollen. Så försöker sätta på spel. Erik snillar. Den går ut. Jag ligger på hugget. Roll timeout. Roll on one.
jag tänker inte sluta filma Niklas, för jag vill att du ska ha det helvete att redigera den här skiten. Är så fan. Och klipp bort så här massa, så här nice. Jag vill inte stoppa kameran, så fuck you. Jämta bort. Ginger, a.k.a. The Steeler, a.k.a. Thief. Jag ska passa till Erik. Erik har förut bollen. Kom igen, Erik. Tunnat upp bollen. 17, hade det blöver. Passar nummer 15. 15, passar nummer 6. Passar uppe på toppen. Passar nummer 17. Nummer 17 driver på korgen. Passar det nummer 10. Nummer 10 är någon backhand layup grej. Erik stila. Oh, nej. På en block. Erik pressar nummer 6 här. Hårt. Kommer screen här. Oh, nummer 6 fires. En airball. Vi kommer älskar upp med bollen här. Passa Erik. Erik passar Jesper. Jesper ligger i den. Det är fint. Inskall. Eskilstunas nummer 8 dribblar upp bollen. Fintar. Fintar, fintar. 15 på bollen. Passa upp till nummer 17 vid trepoängslinjen. Dribblar typ vidare till andra trepoängslinjen. Står där. Vi dribblar bort sig. Det kommer några screens. Vi kan smatta lite graf defense. Men 8 fejkar. Fejkar igen. Skjuter. Missar. Eskild tar returen. Axel. Axel har... Passar Lukas. Lukas går upp. Han blir blockad. Lukas får returen igen. Passar till Eskild. Passar till Erik. Som passar till Jeppe. Och Jeppe. Jeppe går upp för Lea. Jeppe sätter Lea. Lukas går på Steven och missar. Lukas håller kvar. Så 17 på 3 poängslinjen. Nummer 6 på bollen. Vi dribblar sig bort. Erik. Jeppe stilar. Han har Lukas här. Vad är Lukas? Han ligger i en lia. Min boll är spinnkamera. Passar upp till nummer 15 här. 15 dribblar upp bollen här. Håller i bollen. Vänta bara en sekund. Passar nummer 10. Vad är nummer 10? Han står bara och håller bollen. Nummer 6 har bollen. Passar till nummer 8. Nummer 8 håller i bollen. Försöker finta. Får en screen här. Erik tittar över. Eskild tar det. Nummer 17 fintar. Skjuter. Och nej. Ingenting. Och nu back till reklampaus. Och så bara power kick.
Take three. Av nummer 6 igen. Oh, Eskil. Nej. Axel har returen. Det är lugnt. Erik. Erik driver in. Ligger till Eskil, dålig pass. Ligger in Jeppe. Jeppe går in mot korg. Jeppe lägger upp den, sätter den! Bra Viktor! Bra Erik! Karl på nummer 6. Jag ska ta upp bollen här. Eskilstuna kör 2-3 zon. Axel skjuter deep three, missar till Jeppe. Jeppe tar turen. Eskilstuna tar den från Jeppe. Nummer 6 tar bollen igen. Han står för typ hälften av poängen i Eskilstuna. Sen har vi den här. Han firar igen. En foul 3. Det är skott. Sponsored by Power King, guys. En vote for me on kommentator-grej. Och vote for Max för årets kommentator. Axel på bollen här. Vi blir åt vänster sidan. Utanför trean fortfarande. Passar. Passar ner till Erik. Vi tar in bollen till Jeppe. Jeppe står post-right. Han går upp. Nej, han mixar helt totalt. Viktor tar returen. Eskilstunas nummer 5 tar returen. Nummer 10 Eskilstuna tar bollen. Så är det mitten. Ger den över till nummer 5 Jeppe. Nummer 5 Eskilstuna driver mot skott. Nummer 8 Eskilstuna skottfintar. Eskil flyger som en helskotta. Nummer 10 tar returen. Jeppe blockar. Nummer 6 Eskilstuna tar bollen. Back on fire. Viktor tar returen. Att skulle ha bollen. Axel, Eskil, Jeppe. Jeppe driver. Vi gör det. Yeah! Eskil, sen nummer 5 tar du på. Driver mot Borg. Ta 4 steg. Viktor skjuter, missar. Ja. Viktor byter mot Oliver. Lukas byter mot Axel. Vi tar på. Eskil har bollen på toppen. Passar det Erik. Erik passar Eskil till Lukas. Lukas, Erik kommer här. Passar inte Oliver. Oliver passar över till Eskil. Eskil skjuter, blir blockad. Här kommer en 3-1 läge. Erik går. Oh, man. Oh, den där var dirty. Oh, inte nice. Oh. Det är helt inte att se. Eriks tredje fall, tror jag. Eriks tredje fall. Vi ser om han sätter det. Det var 19 poäng. Skulle leda med 25. Jag ska ta upp bollen här. Fast det är Erik. Erik packar in, passar in till Jeppe.
bort den. Jesper får den emot sig. Byte igen här. Erik mot Georg. Nummer 10 tar in bollen. Passar in den till nummer 8. Nummer 8 dribblar på den i Eskilstuna. Får den med screen här. Fejkar screenen. Passar ut till nummer 15. Nummer 15 fires. Jesper har ju turen. Eskil tar bollen. Eskil har den. Eskil passar Georg. Och jag ger. Georg fintar in mot Jesper. Georg tar den. Det är någon passningsutfint. Eskil tar den. Eskil har den. Eskil drar in den. Eskil ligger den. Loader för det skit nu. Där, det är en quick play här. Nu är 6 mycket upp bollen snabbt här. Det är stort. Eskil Tuna gör världens högsta play. Eskil drar och försöker kika ut den. Nummer 10 får den. Nummer 15 håller bollen. Men egentligen nummer 5. Nummer 5 försöker driva. Driver in mot Cody. Han går ut och lägger in på en L1. Jag borde gå på tal. Thank you.
ligan. Ett till. Till Skurup.
skojar du? Du blev bara med 6. Yeah.
Thank you.
Pass Axel. Håll den. Skjut som in! Skjut! Det är bara 78-66.